Alright, tjena folket och välkommen tillbaka. Ska ni ha en helt ny video här igen på kanalen. Jag säger aldrig längre liksom det här just tjena folket. Så jag tänker ändå det att ibland får jag ändå bringa det tillbaka. Den här videon blir bara en sån här liten mysig igen där jag tänker att jag ska ta och visa er mina bästa köp från Wish. Jag är en person som älskar Wish och tycker att det är svinkul att bara sitta och bläddra igenom Wish även om man inte ens köper någonting. Det är ju så sjukt mycket roliga grejer som finns där inne att köpa. Och ibland så är de grejerna som man klickar hem faktiskt väldigt bra och det blir någonting som man blir väldigt nöjd över. Så jag tänker att idag ska dela med mig av de här grejerna till er då. Okej, första grejen. Okej, det här då, det är första saken jag tänker mig att jag ska visa för er. Det här är genialiskt och det här är någonting som räddar dig från situationen där du såhär, det är på morgon, det är på kvällen, det spelar ingen roll när du ska borsta dina tänder och du tar tandkrämen och du ser att du har så här lite kvar. Då blir det så här, då måste man börja vika och hålla på. Åh, fy fan vad jobbigt, att bara öppna man så här då. Och så stoppar man in den här i, det är väldigt simpelt, jag tror ni fattar det utan att jag förklarar. Men jag ska ju även visa er att det faktiskt funkar. Nu har den bara vikt sig lite grann här. Man vill ju gärna att den ska vara helt plan sådär så man kan trycka in den här i den här lilla grodans mun. Jag har även då en panna här för er som är sugna på det istället då, man vet aldrig. Stoppar vi in den. Och så drar vi. Nu kommer det säkert se ut som att det är jättemycket tandkräm kvar och det är det faktiskt inte, ni ser ju. Jag har ändå dragit en bra bit, jag fortsätter dra den. Och där kommer det sista ut, alltså det är ju genialiskt. Det är verkligen det. Här är den ju helt tom nu, alltså den är ju som... Den blir helt tömd, det är ekonomiskt, det är käkt, det är bra. Det tar bort stressen på morgon. När man står där och bara, fan det finns inget tandkräm kvar. Fattar ni vad jag menar? Jag har faktiskt en till sak här inne på badrummet som jag köpte på Wish som jag använder dagligen. Det är det här då. Pormaskklämmare, alltså det är ju genialiskt. Det finns ju, som det gör med allt på Wish, så finns det flera olika. Alltså om man vill köpa de här till exempel så finns det flera olika sådana här att köpa. Och just det som jag köpte, jag tror jag har köpt pormaskklämmare från Wish typ 2 gånger, för första gången jag köpte det så tappade jag bort dem efter ett tag och jag gav till folk så här, för att då fick jag ett helt kit typ med 10 stycken i minst. Jag vet inte, så tappade jag bort dem och så köpte jag nya. Just de här som jag har nu ser lite olika ut, här har vi till exempel en av dem. På ena sidan här så har den bara den här vanliga klassiska ringen och på andra sidan har den också en ring. Den här tycker jag dock inte är bra till att klämma porer med. Eller jag använder inte just den delen till någonting. Den här använder jag till att peta mina tänder med här fram. Här nere och där uppe har jag ju tandställning på baksidan så jag har väldigt svårt att komma åt där och göra rent. Då gör jag det faktiskt med den här, försiktigt så bara. Och här har den en till sån här som liknar en runda fast den är trekantig. Alltså de är genialiska, bra kvalitet eller vad man säger. Och jag använder dem dagligen så det är ett bra köp. Frågan är vart jag har lagt nästa sak och det är nästa sak är egentligen en sak som jag vet att ni har frågat efter. Här har vi grejer och ni som följer mig på min Instagram känner säkert igen den för det är där jag har lagt upp bilder på den och jag har fått frågor om den. Nu är den dock lite skrynklig. Ser ni bra nu eller? Jajamän. Ja, det är helt enkelt bara en sån här helt vanlig vit. Att jag sätter på mig den så köpte jag sen, det är plastligt väldigt. Det är helt enkelt bara en vanlig poncho eller vad kallar man, regnkappa liksom. De flesta människorna tycker väl mer att det här är en praktisk sak. Men jag tycker också att den är faktiskt ganska fet. Lite skador har den här uppe för att jag har haft på mig den när jag har haft väldigt långa naglar. Och då har jag så här dragit upp den så här ganska mycket och då har det varit hål då. Men den var ju billig så jag tänker att jag kan nog överleva det. Luva på. Det är ju riktigt gött när man hittar praktiska saker. Som man även tycker är snyggt, jag tycker att det här ser bra ut, kanske inte just nu liksom. Men om man har en fashion outfit och det börjar regna så kan man slänga på den över, det är en god luva. Som är väldigt bra sydd, eller den är god luvan liksom. För när man har tagit den på sig så sitter den väldigt, alltså den sitter liksom. Om jag är svinglad av denna, det är jag faktiskt, jag tror till och med att jag ska köpa hem fler färger. Sen har jag 3 stycken till här klädesplagg som ligger här och väntar på att jag ska visa upp dem för er här i en video. Okej. Okay. Kolla in den här kjolen. Alltså det här är kanske inte någonting som man använder varje dag direkt. Jag har inte använt den än heller. Men jag tycker fortfarande att det är ett bra köp för att jag tycker att den är väldigt fet och jag vet att när jag väl
kommer åka på festival eller har någon anledning till att använda den, så kommer jag älska den. Slänger ju på den bara så här lite smidigt så. Runt, och så kan man knyta lite hur man vill. Ja, ni fattar tanken liksom. Jag är så jävla redo på festival. Okej, två stycken plagg till här då. De är väldigt lika varandra, men jag tycker ändå att det var kul att ha två olika modeller. Inte heller ett plagg som man kanske har tänkt sig att använda sådär jätteofta. Men alltså, herregud, titta! Full med hår. Ja, det är ju lite trådar och sådär som hänger lite så. Eller jo, typ när man är på semester kan jag tänka mig att man använder de här mycket, för att man har dem över bikinis och sådär. Jag tycker det ser nice ut och man kan verkligen styla upp det och göra det till en fet grej. Här har vi de andra jävlarna då. De är väldigt lika de tidigare då, som ni ser, förutom bara att de inte har de här volangerna på sidan. Lappen sitter kvar också i stjärten Bromma, men det här kan man ju bara ta bort liksom. Och det snöret som är här, det är ju fake. Det är ingenting man kan göra någonting med, utan det är bara pynt. Jag tycker det är kul att ha såna här lite så här spännande plagg i garderoben bara. Och sen även de här glajerna som jag är på mig just nu och som jag har sett mig i en hel del. De är också från Wish. Alltså, jag brukar vara väldigt kräsen när det kommer till solglasögon. Jag tycker inte många är sköna. Så jag tycker det är snyggt, men det blir lätt att jag tar av mig dem för att jag tycker det är oskönt. Men de här är så goda att ha på. Alltså, de väger ingenting och jag tycker de är snygga. Jag älskar det här när de är helt runda. Svart och guld, liksom, det är bara klart att det går hem. Och på tal om glasögon, kolla in dem här då. Det här är också en sån här sak som man kanske inte använder varje dag, men jag tycker ändå det är kul att ha det hemma. Och när tillfället kommer så är det bara så rätt. Titta på dem, alltså de är ju helt sinnessjuka. Finns det något rätt och fel håll på de här, tror jag inte. Alltså hur sjuka! Fatta att ha en fet sminkning på festival och så har man dem på sig bara så här. Man behöver inte, det blir lite jobbigt att ha så här kanske. Man blir också lite mindfuckad när man tittar sig omkring så. Det känns lite som att man har tagit något som man inte borde ha tagit. Men det är ju faktiskt perfekt, ska man bara tänka. Att det är bra, en bra grej liksom. Så tar man inte massa grejer, för man känner sig redan borta som man är. Jag tycker de är skitcoola. Verkligen ett riktigt nice köp, och angående kvaliteten. Jag tycker det är bra, alltså de är ju plastiga. Ja, men det är ju... Det är inte så jag känner att de ska gå loss ifrån varandra direkt. Åh, fy fan, man är ju en mästershoppare. Sen har vi en liten inredningsdetalj och den är väldigt simpel och väldigt clean, helt svart. Säte att ha ett stearinljus i. Jag tycker bara att varför är det inte ett dåligt köp? Alltså jag är ju nöjd med att jag tycker den är fet, jag vill lätt använda den. Kvaliteten är bra. Ja, men den är nice bara liksom, så säljer man den där så den bara talar för sig själv så. Fin. Se där då, all right. Stäng av här nu, jag håller på att kolla på en live så. Jag ska gå ner och visa er den sista saken ifrån Wish som finns i min bil. Jag tänkte bara påminna er om att jag färgar ju mitt hår rött då när jag får 200k på Instagram. Och det är bara, jag bara säger det så att ni vet om det liksom, att jag vill att det ska hända typ, för att det hade varit kul. Jag vill att det ska hända. Jag älskar egentligen mitt blonda hår och det finns ingen, alltså egentligen vill jag inte ha någon annan hårfärg, men jag har tröttnat typ. Jag kommer säkert ångra mig, men det, nej, rött hår är fett. In med den. Så. Häng med ni nu till bilen så ska jag visa er den härliga grejen där. Okej, det jag nu ska visa er här då som jag köpt på Wish till BMWn är... Det är lite plastigt och det är, så här, det är inte alla delar av det som jag använder på det sättet. För att det är så pass billigt och plastigt liksom. Men det har ändå också gjort så mycket för den här bilen. Det är verkligen det som behövdes. Och det är ju drickhållare. Kolla här nu. Alltså jag menar, det här kan ju inte gå snett liksom. De använder man ju så. Sen har det även det här lilla checka. Ja, så man pressar in så och så ska man sätta in mynt här, men den är liksom väldigt plastig och det är inte så jättesmidigt som man som det är tänkt. Men det ser snyggt ut liksom och drickhållarna funkar utmärkt. Det borde egentligen inte vara tomt här nu, men butiken här var stängd så det var ju segt. Hur säger du Anton? Ska vi åka vidare? Ja, hörde. Duktig. Ja, men det var helt enkelt allting för den här videon som jag har tänkt mig då idag här. Tryck på like för fler Wish-videos om ni tycker det är kul liksom. Ja, ja, see you later. Det tar bort stressen på morgonen när man står där och bara, fan, det finns inget tandkräm kvar.